Då ska vi se hur lång rektangens diagonal är, alltså den där sträckan. Och Jag låter det skrivas som X och det är enheten centimeter. Och Det här verkar ju vara då en rätvinklig triangel. Det är ju en rektangel vi har här. Så jag säger så här Pythagoras sats ger att den här ena kateten... Vi skriver först a i kvadrat plus b i kvadrat är lika med c i kvadrat, så vi vet vad vi ska göra. Den ena kateten i kvadrat, alltså 24 i kvadrat plus den andra kateten, 10 i kvadrat är lika med den här hypotenusan x i kvadrat. Och så räknar jag ut vad det där blir. 24 i kvadrat plus 10 i kvadrat. Det blir 676. Så börjar jag med att skriva x i kvadrat. x i kvadrat är lika med 676. Och för att få veta vad x är så tar jag kvadratroten ur. Så x lika med kvadratroten ur 676. Och så skriver jag negativa x orimligt. Sådär. Och så tar jag kvadratroten ur 676. Sådär. Och då får jag 26. Så x är lika med 26 centimeter. Så svar. Rektanglens Diagonal är 26 centimeter. Och glöm inte bort enhet, för det är viktigt.